Välkommen till passionsandakten här i Domsjö kyrka. Låt oss be. Herre, den stilla veckan går in idag. Jag vill stänga ute världens sorg och oro. Jag vill viga denna vecka till bön och tillbedjan. Låt mig följa din väg till korset, dag för dag. Låt din ödmjukhet förändra min stolthet. Din offervillighet lär mig att ge ut mig själv i osjälvisk kärlek. Låt mig dö bort från det gamla livet och uppstå till det nya. Till det liv som liknar ditt eget. Amen. Så skriver evangelisten Markus. Så kom de till ett ställe som heter Getsemane. Och Jesus sa till lärjungarna, sitt kvar här medan jag ber. Medan han tog med sig Petrus, Jakob och Johannes. Bävan och ångest kom över honom och han sa till dem, min själ är bedrövad ända till döds. Stanna här och vaka. Han gick lite längre bort, föll ner på marken och bad att få slippa denna stund om det var möjligt. Han sa det, Abba fader, för dig är allting möjligt. Ta denna bägare från mig. Men inte som jag vill, utan som du vill. När han kom tillbaks fann han att de sov. Och han sa till Petrus, Simon, sover du? Orkade du inte hålla dig vaken en enda timme? Vaka och be att ni inte utsätts för prövning. Anden vill, men kroppen är svag. Så gick han bort igen och bad med samma ord. När han kom tillbaks fann han igen att de sov. De kunde inte hålla ögonen öppna och de visste inte vad de skulle svara. För tredje gången kom han tillbaks och då sa han, ja, ni sover och vilar er. Det räcker nu. Stunden är inne. Människosonen ska överlämnas i syndares händer. Stig upp, låt oss gå. Här kommer han som ska förråda mig. Så lyder det heliga evangeliet. Lovad vare du, Kristus.